Kan en koffeinberoende person klara sig en hel vecka utan koffein? Det ska jag ta reda på den här veckan. Det är nämligen den utmaningen jag av någon konstig anledning har signat upp mig på att jag ska göra. Och det kommer bli tufft tror jag, för att jag dricker mycket koffein. Samtidigt är jag lite så här cyniskt inställd till kaffe. Ja, men hade någon bytt ut mitt kaffe mot koffeinfritt kaffe utan att säga det till mig, så hade jag ju nog inte upplevt att jag var tröttare. För att jag tror ju fortfarande att jag får i mig koffein. Det här ska bli väldigt intressant att ta reda på den här veckan. Så är ni nyfikna på att se hur det går för mig, så fortsätt titta. Den här koffeinfria veckan över för mig. Och jag måste säga att nej, det var väl inte så dumt. Och jag har lärt mig att jag oftare än vad jag kanske själv vill tro tar till koffein även när jag kanske inte behöver det. Det kommer jag ta med mig även när den här veckan är över. Kvar har vi den absolut största frågan. Kommer jag sluta dricka koffein nu? Och svaret är nej. Det är gott, det är trevligt. Det piggar typ upp, men kanske inte riktigt så mycket som jag har trott. Med de orden så rundar jag av den här utmaningen. Men testa själva att gå utan koffein en vecka. Det var faktiskt inte så dumt och snarare väldigt lärorikt. Tack och hej!